Välkomna till ett soligt Lugano. Idag börjar Unibet Open och jag är här med Cissi Ramsby som ska spela poker. Hur är läget, Cissi? Det är skitbra, jag är det själv. Det är bara fint, vi har det fint här. Vad tycker du om byn? Ja, alltså det här var ju ingenting jag förväntade mig, att man skulle komma hit och det skulle vara liksom värsta lyxstället. Men jag är imponerad och jag tycker det är hur mysigt som helst. Skönt att komma till lite värme också faktiskt. Hur är det med pokerformen? Pokerformen har varit bättre. Jag har inte spelat på så himla länge. Så att men det kommer bli spännande att se liksom en riktig live-turnering och se hur det går till på riktigt. Vad roligt, att följa vi dig idag. Hoppas att du klarar dagen till att börja med. Lycka till. Tack så jättemycket.